Någonting som jag får höra mycket av de unga idag, det är det här med press och krav ifrån skolan och betyg och sådär. Det är många som känner sig stressade och pressade över skolarbetet och en del berättar att de har flera prov per vecka och att de hinner inte och öva till det. De berättar även att de mår väldigt psykiskt dåligt för den här stressen av att få bra betyg. Många berättar att det är väldigt, väldigt svårt att nå höga betyg idag med det betygssystem vi har idag. Och det är många som berättar hur det faktiskt känns att ligga efter i skolarbetet genom att det är så mycket saker som de ska göra helt enkelt. Vi vet att det är ett stressat och pressat samhälle i övrigt idag. Och vi vet även att den psykiska ohälsan ökar mer och mer för varje år som Vi går. är inte våra betyg. Vi är inte våra betyg. Det vill säga, vi är inte det som vi presterar. Utan vi är människor med känslor. Vi är människor som har egenskaper. Som kan vara omtänksam, rolig, trevlig, glad, härlig. Vi är det. Och självkänslan i det här, det handlar ju om att se det här. Se de här skillnaderna mellan prestationer och det värdet vi har. För vi alla har ju ett värde förhålla oss till. Vi är värda att bli älskade. Vi är värda att ha ett bra liv. Vi är värda. Men är det någon som har ett perfekt liv egentligen? För vi har ju alla dagar där det är svackor och det är olika dagar där man känner att man vill inte ens gå upp från sängen. Det har vi ju alla. Men det är inte så ofta man visar de här korta perioderna där det faktiskt är lite sämre. Och det gäller ju alltid att komma ihåg. När vi ser bilder på Instagram eller liknande medier att det är ju faktiskt det kan ju vara en retuscherad bild, det kan vara att man bara tar bilden bara för att det ska se perfekt ut. Den här typiska vinkeln som vi alla ska fota eller ta ifrån och så vidare. Vi vet ju det att vi har ett stressat samhälle och där det är mycket utseendefixering. Jag menar att vi behöver gå till oss själva och titta. Vad är det vi har för egenskaper hos oss själva som gör att vi är bra personer? För det är ju så att ytan, det är bara yta. Det är bara det vi ser och det vi... Ja, det är det. Det är inte allt. Ytan är inte allt, utan gå tillbaka till dig själv. För det är så att du är inte dina prestationer. Du är inte en person som bara är en yta. Utan du har någonting och man borde ta fram det. Visa att vi har känslor. Vi har dåliga dagar. Vi har sådana saker och ju mer sådana bilder vi får i sociala medier, ju mer blir man, ju mer förstår man att faktiskt man är inte ensam om att känna att man faktiskt vill uppnå den här perfekta bilden eller man vill så mycket men man har någonting inombords som behöver komma ut. Så därför tycker jag att vi alla ska tänka lite extra på att skicka ut bilder där det faktiskt är att shit, idag kan jag inte ens tagit mig upp ur sängen. Eller idag är en pissig dag för att det gick åt helsike på jobbet. Ja, men alla har sådana dagar och det gäller ju att förstå att det finns ingen som har ett perfekt liv utan vi alla tycker och tänker hela tiden om andra och ser oss själva som sämre personer bara för att den andra har ett antal vänner eller att den har perfekta
jobbet eller liknande.